När det gäller att hjälpa ett offer för plötsligt hjärtstillestånd är inte alla automatiserade externa defibrillatorer, AED, likadana. Defi 5SAE de hjälper räddningspersonal med realtidsinstruktioner och användarvänlig. Meditek Defi 5s som rekommenderas av sjukvårdspersonal har en knapp för pediatriskt läge för att minska strömmen till barn och förhindra brännskador på hjärtmuskeln. Ledindikatorer hjälper till att följa instruktionerna. Infraröd för dataöverföring till dator. Två språk att välja mellan. Fem volymnivåer så att du kan höra rösten tydligt och använda apparaten vad som helst. Defi 5S har ett dagligt, veckovis och månatligt självtest test som hjälper dig att avgöra om aed är redo för användning eller inte. Den levereras med en AED-bärväska som gör att du kan använda apparaten utan att ta ut den. Den har ett fack för Första hjälpen Kit och ett säkert fack för AED-elektrodens uttag för att skydda den från vatten och damm, samt reflekterande skyltar för användning på natten. En datorprogramvara DefiSoft som följer med enheten visar statusinformation som kan nås under användningen av DeFi 5s, till exempel tidpunkten för händelsen, Beskrivningen och patientens elektrokardiogram, språket för uppmaningarna och volymen kan också ändras via datorprogramvaran. Låt oss ta en titt på AEDOM Defi 5S. Kommunikationsport, en infraröd port för dataöverföring till datorn. Ledindikatorer för status, det hjälper till att följa instruktionerna. Chockknappen, den uppmanas att trycka på när den är fulladdad och blinkar rött. Högtalare för vägledande instruktioner. Lägesknapp för att välja effektområde för barnläge eller vuxenläge. Handhållning för bekväm transport och enkelt grepp av AEDN. On-off-knappen för att slå på enheten On-Off och, och ansluta AED:n till datorn. Elektrodeuttag för att ansluta elektroderna till AEDN. Visuella instruktioner för att vägleda och hjälpa steg för steg. Enhetsfodral, hårt har hög hållfasthet, är lätt och ger elasticitet och motståndskraft. Om någon är medvetslös måste du först kontrollera om personen andas och reagerar på stimulans. Om man inte reagerar, ska du omedelbart ringa nödnumret och uppge fallet och var han befinner sig. Var uppmärksam på bröstkorgens rörelser och lyssna på andningsljudet, känn sedan efter hur luften kommer ut ur munnen. Kontrollera den skadades puls genom att placera pek och långfingret på halsen in till luftstrupen eller genom att placera de två fingrarna mellan benet och sedan över artären radgällning. Börja hjärt och lungräddning så snart som möjligt, för efter 10 minuter är hjärnskadan oåterkallelig och du vet att det verkligen ligger i dina händer att rädda offret. Det tar ett tag att få igång blodet under HLR. Därför är det mycket viktigt att trycka hårt och snabbt för att öka trycket så att blodet strömmar till hjärnan. Tryck minst 5 cm djupt för att komprimera hjärtat och låta blodet strömma ut. Ett tryck på 100-120 gånger per minut är nödvändigt för att hålla blodet igång. Förbered två andetag för att rädda den skadade. Håll det första andetaget i en sekund och observera om bröstkorgen höjs. Ge ett andra andetag om bröstkorgen höjs. Om bröstkorgen inte höjs, upprepa huvudets lutning och haklyftningen och ge sedan det andra andetaget. En cykel består av 30 bröstkompressioner följt av två ventilationscykler. Var försiktig så att du inte tar för många andetag eller andas för hårt. Fortsätt bröstkompressionerna för att återställa blodflödet. 30 bröstkompressioner följt av två ventileringar. När Defi-5SAE-dom de är påslagen börjar den prata genom att följa röstinstruktionerna. Du måste välja läge, antingen för vuxen eller barn. Du kommer att få instruktioner om att placera kudden på patientens nakna bröstkorg så som visas på plastfolien. Du kommer sedan att instrueras att hålla dig borta från patienten och inte röra honom eller henne medan Defi 5 s analyserar hjärtrytmen. Ta bort kläder från patientens bröstkorg. Öppna elektrodernas förpackning. Ta bort elektroderna från skyddsfilmen. Om offret är en vuxen person. Placera elektroden på övre högra bröstet och nedre vänstra bröstet. Det finns två sätt att fästa elektroden på barn. Om barnets kropp är stor. Placera elektroden på den vuxnes plats om de två elektroderna inte rör vid varandra. Om barnets kropp är liten. Placera en pav på mitten av bröstet och den andra på ryggen, om patientens kropp är liten och de två elektroderna rör vid varandra. Om rytmen ser ut så här kan du se att hjärtat inte längre pumpar blod effektivt. Det är en dödlig rytm och måste stoppas snabbt. När den automatiska defibrillatorn Defi 5S analyserar hjärtrytmen och kommer fram till denna slutsats kommer den att uppmana dig med röstkommando att trycka på den röda chockknappen. Defi 5S apparaten skickar en elektrisk ström genom hjärtat och tillbaka igen. Syftet med chocken är att helt stoppa den okoordinerade hjärtrytmen under en mycket kort tid och ge den en chans att återgå till det normala. Gör ditt bästa och ge inte upp! Den automatiserade externa defibrillatorn Defi5 sekunder ger dig möjlighet att rädda någons liv. Defisoft Defisoft är en dataprogramvara som stöder mottagning av data som skickas via infraret. Läsa ut elektrokardiografiska vågor, ställa in språket och röstvolymen för Defi5s och spara inspelningsdata. Ett långt tryck på nof knappen sätter igång den infraröda sensorn. Efter att ha valt språket i DefiSoft, ange enhetens serienummer och tryck länge på nof knappen för att aktivera datasystemet i DefiSoft. DefiSoft visar den statusinformation som registrerats under DeFi 5s drift, inklusive typ, händelsetid, beskrivning och elektrokardiografiska vågor. Elektrokardiografens vågformsförstärkning kan ställas in på 5 mm, 10 mm eller 20 mm. Vågformens hastighet kan ställas in till 12,5 mm, 25 mm och 50 mm. Du kan också skriva ut och spara data.